Hej och välkommen! Kan du komma med här? Ställa upp i den här lilla punkten. Det är bra. Första momentet är fotfölj. Föraren klar. Jajamän. Framåt marsch. Och gör halt. Det är helt om marsch. Höger om halt. Framåt marsch. Vända höger. Höger om marsch. Gör halt. Vad du var duktig! Jättebra jobbat! Då är nästa moment fritt följ. Nu är föraren klar. Jajamän. Höger om marsch. Vänd. Till vänster om marsch. Helt om marsch. Ester! Föraren klar. Jajamän. Till framåt marsch. Helt om halt. Invändning där. Vad sa du? Invändning där. Ta lite trassel! Lite trassel! Lite trassel! Här kommer man här. Ställa upp i den riktningen. Det är bra. Sträcker. Jättebra. Första momentet är fotfölj. Är du klar? Jajamän. Gå framåt marsch. Höger om marsch. Höger om marsch. Till vänster om halt. Till framåt marsch. Till helt om marsch. Och gör halt. Till höger om marsch. Och gör halt. Ja, träd! Jättefint! Vilken tjej! Gör halt. Till vänster om marsch. Och gör halt. Till helt om marsch. Stram marsch. Jättesnygg! Duktig tjej! Framåt marsch. Stram marsch. Bättre. Ja, det Vilken tjej! Det håller. Yes. Det är bra. Momentet är fritt följ. Till vänster om halt. Till vänster om marsch. Bravo! Till höger om halt. Till framåt marsch. Så då får välja den kort först. Det var jag. Då är momentet fritt följ. Föraren klar. Till framåt marsch. Till vänster om halt. Till vänster om marsch. Fritt följ. Föraren klar. Till framåt marsch. Och gör halt. Moment slut. För nästa startande. Välkommen in på planen. Jag har en startpunkt här. Riktning ner mot spegeln. Första momentet är fritt följ. Klara?
som halt. Skrottmarsch. Vanlig marsch. Höger om, halt. Höger om, marsch. Gör halt. Vänster om, marsch. Hjälp om, marsch. Höger om, marsch. Helt om och halt. Momentet är slut. Visa betyg. Snyggt! Woohoo! Jättebra! Woohoo! Åh, ska vi Då har vi bra? lektionen som är sändande. Jag har startpunkten här. Kommendera. Momentet är slut. Duktig tjejen! Kan du komma med mig här då? Nästa moment som är apportering. Ställer upp här, lite neråt där. Kom, nu pass på. Kasta föremål. Kommendera. Ta föremål. Momentet är slut. Visa betyg. Då tackar vi den tävlande. Ja. Kom, visa. Jag kör läggandet här. Första momentet är läggande under var. Riktning neråt. Jag har punkten där. Du lägger hunden på mitt kommando. Framåt marsch. Kommendera. Lägg! Yes! Tjo! Det här är bra! Riktigt bra! Ja, då har vi nästa moment som är hopp. I hopp. Vi har boll i startpunkt här, kanske inlet. Kommendera.